Då får vi allesammans stå upp, upplyfta våra hjärtan till Gud och höra dagens heliga evangelium. Så här skriver evangelisten Lukas. Tillfrågad av fariseerna om när Guds rike skulle komma, svarade Jesus: Guds rike kommer inte på ett sådant sätt att man kan se det med sina ögon. Ingen kan säga, här är det, eller där är det. Nej, Guds rike är inom er. Till lärjungarna sa han, det ska komma en tid då ni längtar efter att få uppleva en enda av människosonens dagar, men inte får det. Man ska säga till er, där är han, eller här är han. Spring inte dit de pekar, rusa inte efter dem. Ty liksom blixten flammar till och lyser upp hela himlen från horisont till horisont, så ska människosonen visa sig på sin dag. Men först måste han lida mycket och förkastas av detta släkte. Som det var i Noas dagar, så ska det bli under människosonens dagar. Folk åt och drack, gifte sig och blev bortgifta, ända till den dag då Noa gick in i arken och floden kom över dem och gjorde slut på dem alla. Eller som på Lots tid. Folk åt och drack, köpte och sålde, planterade och byggde. Men den dag då Lot lämnade Sodom regnade eld och svavel från himlen och gjorde slut på dem alla. Likadant blir det den dag då människosonen uppenbaras. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vi får hoppas att min röst håller. Ni kan ju ha det som en pågående bön under dagens gudstjänst. Den är lite skraltig. Dagens tema är vaksamhet och väntan. Och allt sedan Jesus lämnar den här världen så vilar faktiskt tron på de här två benen, ska man kunna säga. På två ben. På vaksamhetens ben och på väntans ben. Och det är en del av att leva i den här spänningen som man ibland brukar säga som ett redan nu och ännu inte när man pratar om Guds rike. Att det redan nu finns här men har ännu inte kommit i sin fulla kraft. Du har brutit in i världen, men det kommer först i full kraft den dagen då Jesus kommer tillbaka. Och att leva med den här medvetenheten, det innebär att vi måste leva ett liv som präglas av tålamod och uthållighet, vilket egentligen är två andra synonymer för vaksamhet och väntan. Det är för att det är uthålligheten och tålamodet i tron som hjälper oss att få syn på Guds rike, inte våra egna ansträngningar. För det sa ju Jesus väldigt tydligt i texten idag när han pratade med de här människorna i sin närhet. Det kommer inte på ett sådant sätt som man kan se Guds rike med egen kraft, med egna ögon. Man behöver en blick som är öppen och mottagande för Guds andliga verklighet. Och den kan ju bara Gud ge oss. Och en blick som är öppen och mottaglig, den måste också vara uthållig och tålmodig. Och jag vet inte hur det är med er, men jag tror att om jag går till mig själv och tänker att jag är ju en samtidsmänniska som ni är, så tänker jag att det här med uthållighet och tålamod, det är någonting av det svåraste vi har att göra med just nu. Ni som är konfirmander, ni vet ju till exempel hur svårt det kan vara. Ja, ni kanske tänker tillbaka, det kanske är så nu också, jag vet inte. Men när man längtar till jul till exempel och väntar inför jul, då känns varje dag som en jättelång dag, eller hur? För man väntar och längtar. Det är inte så lätt att vara tålmodig och uthållig då. Och jag tror att vi kan känna igen oss i det där. Och det finns i vår samtidskultur lite grann en sån tendens att vi ska inte behöva vänta. Det är svårt att liksom öva, kultivera en sån förmåga idag av att vänta, att vara tålmodig och uthållig. Vi vill närmast ha allting på en gång. Men det finns en jättebra berättelse, tycker jag, som jag har lärt mig att verkligen uppskatta under årens lopp, som handlar just om det här med vad tålmodighet
Och uthållighet gör med perspektivet på livet. Och då tänker jag framförallt med synen på Guds rike som Jesus pratar om idag. Och det är en berättelse som handlar om en liten flicka. Vi kan kalla henne för Jenny, bara för enkelhetens skull. Jenny, hon bar på en fundering. Hon funderade, kan man se Gud? Och hon tänkte och hon grubblade mycket, men hon kom inte fram till något bra svar. Så då gick hon till sin storebror Jonas. Och Jonas hade inte mycket till övers för sin lilla systers filosofiska bryderier. Så när hon frågade honom, kan man se Gud? Då sa han, det är klart man inte kan se Gud. Gud är ju långt upp i himlen, sa han. Man kan omöjligt se Gud. Men hon var inte riktigt nöjd med det här svaret, Jenny. Så när hon någon dag senare var i köket med mamma och hjälpte till att laga mat, då ställde hon samma fråga till mamma. Mamma, kan man se Gud? Frågade hon. Och mamman, hon svarade så ärligt hon kunde. Hon sa, nej älskling, det kan man inte. Gud är kärleken som bor i våra hjärtan, men vi kan inte se honom. Och så var hon ganska nöjd med det svaret, fast ändå inte riktigt. Så hon bar med sig den här frågan. Och så kom det ett tag senare där hon skulle få fara på en fiskeutflykt med sin farfar. Och så satt de där i båten. Ni vet, en sån här härlig sommardag som det kan vara med lite gassande sol och lugn sjöbris och fantastisk sommardag. Med varsitt metspö i handen i båten och tittar ut över vattnet. Och så tänkte hon, jag kanske kan våga fråga farfar. Så då ställde hon frågan till farfar. Farfar, kan man se Gud? Och hon var jättenyfiken på vad farfar skulle säga. Och farfar, han grubbade en stund. En ganska lång stund och var tyst. Och så sen så sa han och vände sig om mot Jenny med ett stort leende. Och så sa han så här. Vet du Jenny, sa han. Vad jag än ser, så ser jag Gud överallt. Vad jag än ser, så ser jag Gud överallt. Han hade övat upp en blick, ett perspektiv, ett synsätt på livet. Och det är det handlar om, att få syn på Guds rike. När vi lever i väntan och vaksamhet, tänker jag. Och det här är en blick som måste övas upp. Och det är en blick som är dagsfärsk. Och den kräver uthållighet och den kräver tålamod. Man kan inte bara tänka att där och då har jag bestämt mig. Nu behöver jag inte öva mig i den här konsten att se Guds rike. Det måste vi göra varje dag genom att vända om till Gud. Och i den gamla testamentliga texten från Amos bok, profeten Amos bok, inte konfirmanden Amos som är med oss i år, så är det faktiskt så att han varnar folket för att ett liv utan uthållighet och tålamod eller vaksamhet och väntan, det riskerar liksom att glida över i ett liv där Gud mer och mer förs ut i periferin, i utkanten. Alltså Gud blir inte den här självklara delen kring vilket vi bygger vårt liv kring. Utan det blir som en del av tårtan. En tårtbit, inte hela tårtan. Och det här är ett fenomen som löper genom hela Bibelns berättelse och genom hela människans historia. Och det här fenomenet har ett namn. Det kallas lite finare språkliga kretsar för sekularisering. Och det är ett ord som innebär många saker. Men bland annat så kan det också innebära att man gradvis, successivt, steg för steg flyttar sig bort från ett visst centrum, från någonting som har varit viktigt, som har varit självklart. Från ett liv där Gud är centrum och där Guds rike är någonting man räknar med att kunna få syn på i sitt eget liv, i andra människors liv och i världen runt omkring sig. Och så blir det liksom en förskjutning. Gud kan möjligtvis bli intressant på söndagar mellan klockan 11 och 1. Men däremellan så är Gud ganska ointressant för mig som människa. Då erfar man ett fenomen som kallas för sekularisering. Och det här är ju jätteviktigt att komma ihåg när vi ska bedöma vår egen tro och se på våra egna liv. För att annars riskerar vi, utan att vi liksom tänker på det, att gradvis, steg för steg för steg, röra oss längre och längre bort från Gud. Från ett liv med Gud, från en relation med Gud, från en gemenskap med Gud. Det finns många som har skrivit om det här, men en som jag har läst
de sista åren som har skrivit mycket om faran med det här. Han har skrivit en bok som heter Som om Gud inte finns, och han heter Magnus Malm. Han är teolog och författare. Och han skriver så här på ett ställe apropå sekularisering. Det är inte den kritiserade tron som sekulariserar oss, utan den icke-praktiserade tron. Det är den bön som jag inte ber. Det är de bibeltexter jag inte återvänder till. Det är den mässa jag inte deltar i. Det är alla de områden av världen som undantas från ett kristet perspektiv. Det är de gånger jag inte reflekterar över vad en ny livserfarenhet kan lära mig om Gud. Det är råd och förmaningar från äldre och mer erfarna kristna än jag som jag rycker åt axlarna åt. Det är de erfarenheter av Guds närvaro som jag inte längre tar på allvar och till slut inte minns. Det är de böcker av mina fäder och mödrar i kyrkans historia som jag inte bryr mig om att läsa. Och så säger han, när tron på det här viset har svälts ut genom en långvarig belägring, då är den till sist så försvagad av näringsbrist att den blir ett lätt byte för den sekularisering som kanske bäst beskrivs som mainstream. Mainstream i engelska betyder ungefär huvudfåran. Liksom. Om man kan det bibliska perspektivet så kan man prata om den breda vägen, massans väg. Man gör liksom som alla andra gör. Och nu ska man säga redan här att mycket av det som är mainstream, det behöver inte vara dåligt. Det är nog inte det, tror jag, han vill åt här. Men om man uppgår för mycket i den här mainstream-kulturen, då tappar man bort en väldigt viktig faktor. Att Gud ska vara den som vi bygger våra liv kring. Och att allting som vi gör har med Gud att göra. Allting. Inte bara söndag mellan 11 och 1. Hela vardagen, hela livet, arbetslivet, skolan, kompisarna, idrottslaget, allting. Vi har Gud har med oss att göra som människor. Och när vi uppgår för mycket i den här mainstream-kulturen, då kan vi omedvetet tappa bort Guds rike ur vårt synfält, ur vårt perspektiv på livet och vår hållning till livet. Och då blir den här andliga tårtbiten det som eventuellt får vår del när vi kanske besöker kyrkan någon gång då och då, eller när det passar oss, då kan vi ta till den här biten. Men annars tycker vi att Gud inte har så mycket med våra liv att göra. Och det är det som är sekulariseringens gradvisa liksom nedtrubbning eller förskjutning från ett centrum där Gud är i centrum. Och ofta så tänker jag att de här stegen, de är väldigt små och de är väldigt subtila. Subtilt är ett sånt där svårt ord. Det betyder ungefär att de är svåra att få syn på, men de finns där. Ungefär som atomer, man inte får syn på dem direkt, men de finns där. De här är små och subtila, de här stegen. Det är inte så att man bara vaknar upp en dag och tänker, nej men nu har jag bestämt mig för att nu ska jag sluta tro på Gud. Det är inte så det funkar i livet. Utan det kanske man vaknar upp en dag och tänker, nej, jag orkar inte be idag. Eller, nej, varför ska jag bry mig om det här för? Eller, nej, någonting annat. Och så är det så man liksom monterar ner det här viktiga livet kring Gud. Och då finns det ett motvaccin mot den här sekulariseringen. Och det kallas för tålamod och uthållighet. Eller, för att använda dagens tema, vaksamhet och väntan. Och det måste man öva sig varje dag. Det gäller även mig. Även jag kan bli otålig och tappa perspektivet. Men därför vill jag lyfta den här frågan idag, att vi får hjälpas åt tillsammans. Det är därför vi har varandra som församling. Att inte tappa fokus, att inte tappa vad är i centrum. Vad ska vi bygga våra liv kring? Vad är viktigt? Och tänka att det angår hela våra liv. Allt det vi gör. För det är faktiskt så att när allting kommer omkring, när det kommer till frälsningen, mänsklighetens frälsning, så kommer den inte att komma från mainstream-kulturen. Hur mycket man än kanske kan tro det. Det finns ingen frälsningsberättelse i mainstream-kulturen som kan frälsa oss och rädda oss.
Utan då är det som vi hade i episteltexten idag. Frälsningen kommer från himlen, för att tala med Filipperbrevets ord. Därifrån väntar vi den som ska rädda oss, Jesus Kristus. Alltså behöver vi stå fasta i tron, vara uthålliga och tålmodiga, vakande och väntande. Så att vi inte steg för steg rör oss bort från Gud och tappar blicken, och tappar Guds rike ur blicken. Utan att vi kan, som Jennys farfar, svara på frågan när vi får den, om man kan se Gud. Att vi då kan svara, vet du vad? Vad jag än ser mig omkring, så ser jag Gud överallt. Det är det perspektivet och den blick som Gud vill ge oss. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Nu och alltid och i evigheters evighet. Amen.